54. Another Graham Brothers Morans by Amsler. Got hunt wrecker got in 10. Var vänlig, tryck ner hissen. It has been recently modernized in April or May. Våning 4. Nice, don't job refurbish this car. Kom åt låset. Har fortsatt utan att relevla upp Hantverkargatan 10. Vad var det andra för någonting? Gatuhus. Det är 10 där också. Ja. Är det någon som bor till någon korthusen? Ja. Nedre botten. Det är skadat en utöver. Så där ramlar man ner i schakten.